välkomna ska ni vara till Nordiska museet och till vår fantastiska ateljé där återbruk och hantverk står i fokus, men framförallt skapar glädje. Och nu är det dags att säga hej då till julen, för nu har det ju nya året börjat. 20 dagar efter julafton, 20 knut, rättare sagt, då är det dags att kasta ut julen, vilket man har gjort i över 100 år. Och det var efter andra världskriget som man började prata om det som julgransplundring. Man plundrade granen på godsaker helt enkelt. Så 20 dagar efter, då skulle man äta upp allting. Så idag tänkte jag att vi skulle pyssla korgar och strutar så man kan stoppa godis och andra godsaker i och sedan hänga upp i sina julgranar. Som första pysslet så tänkte jag att vi skulle göra traditionella fläthjärtan med gamla böcker. Så till det här pysslet behöver du gammal bok och annat som du vill pynta med. Man tager vad man har. Så nu sätter vi igång. Att vi skulle göra sånt där flätat hjärta av tyg. Och då är det viktigt att det här tyget är lite grövre, lite tjockare tyget. Så jag har använt mig av en gammal bordsduk. Julgransplundringen eller festen lite mer äventyrlig, så kan man istället för att hänga upp dem i julgranen gå ut och hänga upp dem i träd och buskar och låta sin familj och vänner springa runt och leta efter dem och se vem som får flest godisar. Någonting som också sägs ha påverkat julgransplundringar var de upptåg som skedde i bondesamhället där barn och unga sprang runt från hus till hus för att tigga om godis och dricka till de sista julstugan. Och medan de sprang runt där då ropade de ut julen. Vilket vi också gör på julgransplundringen. På ett sätt så ropar vi ut julen. Så då tänkte jag att vi kunde göra en strut. Till det här pysslet använde jag mig av en gammal tapet och presentsnöre. Strutarna kan man ju göra på jättemånga olika sätt. Till exempel här har jag använt av serietidningar. Och här har jag tagit en godispåse och gjort om till en strut. Så nu bara fyller de här med godis också. Men du John, vad tycker du? Ska vi gå ut och hänga dem i träden och se om våra kollegor kan hitta dem sen? Låter som en bra idé. Nu kör vi! Hoppas ni har fått jättefina tips och tricks inför julgransplundring och andra festligheter. God fortsättning önskar jag, John och Nordiska museet. Ta hand om er!